Compal. Det här namnet så kommer faktiskt från Competence for All, för att vi vill säkerställa att allihopa har den kompetens som krävs och behövs. Att ingen ska falla mellan stolarna för att man har svårigheter att följa upp kompetenser. Så det är därifrån namnet kommer. Men det kan jag ju också tillägga att vi har faktiskt funderat jättemycket på det här, hur viktigt det är att involvera användarna, alltså de som är anställda. Det finns forskning som visar på att motiverade arbetare är de som kan gå framåt i sin karriär och de som ser vart de kan gå, och det här är ett sätt att göra det möjligt. Det här är ju först och främst ett jättestort och fint steg. Vi har väntat på det här i 5 år. Och det nästa steget är förstås att vi börjar pilotera den här applikationen för att kunna förbättra den hela tiden. Men det förhindrar inte att man börjar använda applikationen. Så vi hoppas ju att folk vill kanske börja pröva på den och använda den. Och sen kommer vi också att gå vidare till Norden och Skandinavien överlag. Och EU kanske får vi sen utanför också. Men tanken är nog att vi ska spridas överallt, för att det här är ett enkelt verktyg som alla har rätt av. När jag har pratat om Compal så har jag sett genast potentialen som finns där. Men redan från början, riktigt 2019 när jag började fundera på det här och fundera på hur långt man kan gå, så såg jag att det finns behoven utanför Finland också. Så tanken har alltid varit att vi inte ska bara stanna här, utan vi ska tillåta att allihopa har chans att hålla reda på sina kompetenser och kunna gå framåt. Sosiaali- ja terveysalallahan on myös se, että meillä on myös lakisääteisiä osaamisia, ja me puhutaan monesti silloin pätevyyksistä, ja pätevyydet on sellaisia, joita meidän täytyy ehdottomasti seurata määräajoin, jotta voimme tuottaa turvallista ja laadukasta hoitoa ja palvelua. On äärimmäisen tärkeää, että työntekijä itse myös tietää, mitä häneltä odotetaan, ja mitä suurempi organisaatio, mitä enemmän on erilaisia osaamisalueita ja erilaisia vaatimuksia, niin sitä tärkeämpää on, että sitä voidaan hallita kokonaisuutena, ja se ei ole enää mahdollista lainkaan Excelien avulla. Det möjliggör också att man kan använda personalen på olika sätt, på olika enheter, på olika områden. Att man vet redan från att nu har vi faktiskt sånt kompetens på annat ställe, och vi kan kanske flytta den kompetensen om det är på något vis strategiskt kritisk kompetens som vi saknar för någon orsak. Det kan vara frånvaro eller pensionering eller någonting annat som gör det att akut behov framkommer på andra ställen. Oikeastaan tässä vaiheessa kiitos. Oli oikein mielenkiintoista kuulla teidän esittelyä, ja toivotan onnea tälle hankkeelle, yritykselle. Kiitos. Jag tycker att det är också spännande det här när du berättar på vilket sätt det här har uppstått, nämligen att det har uppstått ur ett konkret behov som du själv har upptäckt från så att säga från din egen verksamhet som vårdare, och just det här att det uppstår ur ett konkret behov, så där tycker jag att det finns, även om det här är mjukvara, även om det här är appar och inte på det sättet det traditionella konstruktions- eller tillverkningsindustri som vi har för, så finns den där kopplingen finns där, därför att mycket av det som vi har tidigare hos oss har uppstått uttryckligen ur ett behov som någon har funderat ut att hej, det här finns inte, det här borde man kunna göra bättre, och så har man liksom satt igång med det och liksom fått den där utvecklingen. Vi har många exempel på garageföretag, enmansföretag som har avancerat upp till 100-tals anställda och verkar på en global marknad. Och jag kan alldeles tydligt säga att så kommer det att gå också för det här. Ni jobbar vidare på det här bra utgångsläge, och det där är en bra produkt som det finns ett uppenbart behov av, och som du kan, det gäller inte bara hälso- och vårdsektorn, utan det här kan tillämpas också inom nästan vilket område som helst, så att jag ser liksom enorma utvecklingsmöjligheter där. Så jag önskar er ett stort lycka till. Vi hejar på er från Pedersöre, och jag tror att vi hejar på er från hela Österbotten och hela Finland när ni går ut på en global marknad sedan. Lycka till! Och appen är säkert något som utvecklas vart efter. Det är ju inte på något sätt färdigt än.
Nej, det är inte färdigt. Den här första versionen är väldigt simpel. Det är bara baserat på vad vi har fått för feedback hittills. Nu hoppas vi att kunna börja pilotera med kanske en avdelning eller med en företag och då på det viset få det här datan men också feedbacken för hur vi ska göra det bättre och mycket enklare. Vi har haft jättestort fokus på att det ska vara användarvänligt. För åtminstone inom social- och hälsovården så de flesta applikationer som används där eller program så är inte användarvänliga. Och det är därför vi vill att det här ska inte vara ett program som gör att man får mer huvudbry utan det ska göra livet enklare helt enkelt. Och kanske motivera just att komma framåt. Det där ordet simpelt låter som ljuv musik i mina öron som är tekniskt ganska okunnig. Eli tässä tuli juuri esille se, että tämä on yksinkertainen. Uskallan sanoa, että tämä on tarpeeksi yksinkertainen, että sellaisetkin ihmiset kuten minä, jotka eivät hallitse tekniikkaa sille ainakaan täysmittaisesti, pystyvät käyttämään sitä. Älkää luopuko siitä yksinkertaisuudesta, lupaatko? Jo, lupaa. Hienoa. Du sa ju att det kommer att vara användarvänligt, men på vilket sätt kan man sen sätta alla sina andra kompetenser än det som man kanske har inom den organisation man jobbar i? Tack. Yes, jättebra fråga, Ramesa. Vår applikation är alltså just gjord för att det ska vara så enkelt. Du ska se när du går framåt. Men sen alla kompetenser du får, det finns där alltid. Så skulle det vara så att du byter organisation så kommer dina kompetenser med. Så det blir som ditt levande digitala CV. Så du förlorar aldrig dina kompetenser och det här effektiverar också. Tänker vi att du inte måste förnya hela tiden alla kompetenser varje gång du flyttar. Vilket vi hamnar att göra ganska mycket i dagens värld där man byter arbeten, byter organisationer och liknande. Precis, då man till exempel far till någon annan enhet så måste man igen visa om man kan dela mediciner eller någonting sånt där. Att kanske det här dubbla arbetena som man slipper sen, eller hur? Ja, det är det vi hoppas på, att det ska försvinna så att det effektiverar. Men inte tar och sätter patientsäkerheten i det här föra, utan vi vill ju säkerställa att den är trygg. För tillfället är det så att en organisation eller ett företag så kan använda appen upp till 25 personer gratis. Sen så är det en licensavgift om man är flera då, som är på 3,90 per anställd per månad då. Men det beror ju då på storleken på företag. Hej, jag heter Dan Invar och egentligen har jag väl mer en kommentar till det här. Och i dagens läge skulle jag väl säga att alla vet att data är jätteviktigt för företag och så. Och jag skulle säga många företag har mycket data, men problemet är väl mest att man inte har strukturerad data. Att du nämnde om det här att det är utspritt på olika Excel-filer runt omkring och det här datan, ska vi säga, man kan inte diskutera med varandra, olika avdelningar vet inte vad den andra håller på med. Så jag skulle säga, det här är ju ett typexemplar hur man ska kunna göra det här. Att man har data, man får det överfört, man får diskutera med varandra, att det är ett jättebra sätt skulle jag säga att hantera det här. Så jättebra jobbat och jag ser fram emot att se vad det här kan utvecklas. Personligen så hoppas jag att välfärdsområden ska hoppa på det här. Kanske just för att det är där jag verkligen brinner för att se till att patientsäkerheten bibehålls, men också arbetssäkerheten. Det är jätteviktigt att vi fortsätter att upprätthålla den. Och förstås, större industrier. Finns rum för er hos oss. Men den här utmaningen som applikationen hjälper att lösa, den finns ju också i småföretag. Det stämmer, det finns i småföretag och som sagt, småföretag har möjlighet att använda vår lösning också. Som jag tidigare sa så tillåter vi att man upp till 25 användare får använda vår applikation. Och vi hoppas att det ska hjälpa dem att enkelt kunna följa med och effektivera sina arbeten också, för de har ju
en hel del att hålla reda på, även fast det är mindre företag. At the moment, you can make an account on our application. It will, not yet, but soon it should be possible to also add your competencies. They are, however, not verified before you have a job, so to say. But it's possible to add what competencies you have. So we hope that soon enough it will be possible to have it and use it as your CV. That's the talk. Tack allihopa som har varit med på vår resa. Förstås så började ju med att man hade en tanke, men det känns jättefint att man har kommit så här långt, och det ska man inte ha gjort utan alla er som är här idag och som också är på distans. Så tack ska ni ha och hoppas ni fortsätter följa med oss. Så välkommen till vårt gäng, kompar.